Hi there, I'm Mattias and this is my YouTube channel. Mattias Handley, hej Mattias! Tjena Petra! Hej, du pluggar ju på distans redan nu. Hur tycker du att det funkar? Det är lite annorlunda, det måste man vara helt ärlig med. Men det, man får lära sig att komma in i det på ett sätt. Men sen så är det liksom, det är inte konstigt än att man sätter sig och gör sina uppgifter och så lämnar man in det man ska ha gjort och så ber man om ursäkt för det man inte har gjort. Har du något bra tips då, Mattias, till en person som kanske är ny på det här med att distansplugga och tvingas till det från och med nu och ja, som inte har metoderna riktigt inne än? Ja, det är en jättebra fråga. Jag skulle säga rutiner är det viktiga. Jag börjar alltid min morgon med att det första jag gör är att sätta mig och liksom göra de uppgifterna som ska vara klara den dagen. För då vet jag att de blir färdiga. Det är lite svårt när man sitter hemma och det är liksom massa saker som pockar på. Just i mitt fall kanske städning eller flytt eller lite renovering och allt möjligt. Men då just på morgonen så har jag möjlighet att göra det jag behöver få färdigt. Mm. Det är viktigt. Du läser ju bland annat ekologisk odling. Hur är det? Ja, det är jätteintressant. Jag var lite fundersam först på hur det skulle funka, men upplägget är ganska bra. Att vi får liksom ett tema för veckan. Första veckan så var att vi skulle planera växtföljd. Och den här veckan så är det att vi ska samköra i studiegrupper. Så att vi chattar i Google Hangouts och så kommer vi till beslut den här veckan vilka växter som är, liksom passar bra att odla tillsammans. Det där tycker jag är jätteintressant. Alltså hur håller man en diskussion? Alltså, du säger att ni använder ett kommunikationsprogram då, men är det i skriftlig form eller sitter ni och pratar? Och i så fall, om man, liksom, hur klarar man av att hålla dialogen med massor med människor i ett digitalt sammanhang så där? Som du säger, alltså det är superintressant. Jag är ganska van vid telefonmöten och videokonferenser och sådär. Det brukar alltid vara någon i bakgrunden som är ute och kör med barnen som man hör liksom ungar som skriker. Det brukar alltid vara någon som sitter och kollar på fotboll samtidigt som konferensen är. Men i det här fallet så har man valt en helt textbaserad diskussion. Så att igår så började mötet 16.30 och då checkar alla in och så berättar man vilken växt man har tänkt extra på den dagen. Och har man en fråga så säger man ja en fråga och så skriver man sin fråga och så tar studieledaren liksom tar frågorna en efter en. Och så diskuterar vi i stor grupp kring det som textbaserat. Ja, det låter ju superintressant faktiskt. Och nu så bor ju du i Stockholm. Men du ska flytta till Ramsele om 2 veckor. Berätta varför då? Ja, det är både skrämmande och roligt på samma gång. Jag och min fru kommer flytta till Ramsele med vår hund. Och starta upp ett självhushållande småbruk. Vi har köpt en liten gård där vi kommer börja odla och ha djur och ha bin och som sköta en gård som man gjorde med hantverksmässiga metoder. Mm. Så det ligger såklart i grund, tänker jag mig, kring ditt studerande det här med ekologisk odling? Ja, jag tyckte det var ganska praktiskt att gå liksom en 1 år lång heltidskurs på ekologisk odling när jag ska starta upp ett småbruk. Mm. För då blir jag liksom tvungen att göra allting hela vägen och så kan jag ta erfarenheterna från pluggandet och köra in det i mitt småbruk och så slipper jag köpa mat. Ja, gud, det låter superspännande. Men just Ramsele, har ni någon connection dit? Om jag ska vara ärlig så nej. halva min släkt kommer från Örnsköldsvik, så det är inte så långt ifrån. Nej, hur landar ni i det här beslutet? Jag gick en utbildning förra året som var 1 år lång. Som var att man bodde på en självhushållande gård. Och det gjorde jag i Jönköping. Det var också på folkhögskola för den delen. Och den utbildningen fick liksom öppnade ögonen på mig att man behöver inte varmvattenberedare. Du behöver inte golvvärme på toa. Du behöver liksom inte ens ha vatten i toaletten. Det funkar ganska bra ändå. Och sen har vi börjat leta efter gård över. Först så hade vi vissa förutfattade meningar om vart vi ville bo. Och då blev det ganska dyrt. Sen så började vi leta liksom runt om och så mer titta på vad behöver vi? Ja, men vi behöver några hektar mark. Det får gärna finnas, har varit djurhållning där tidigare. Det får gärna vara i slutet av en väg. Det får gärna finnas rinnande vatten på gården och så vidare och så vidare.
Och till slut, efter att ha sagt i ett halvår ungefär, så poppade det upp en annons på en gård i Ramsele som jag kände att den där måste jag åka och titta på. Och det gjorde vi. Ja, vad kul. Det är lite bökiga tider kanske att flytta i, men stort lycka till ifrån oss i alla fall. Och hoppas att det löser sig både med pluggandet och flyttandet och det ni ska ta er för. Ja, tack för det. Tack så mycket, Mattias. Det känns som att du kanske får ett besök från P4 Västernorrland framåt våren, sommaren. För nu blev vi ju så nyfikna på din Ramselegård. Lycka till. Tack så mycket.